Hej och välkomna till en helt ny video. Jag ska kläcka 10 kilometers ägg och berätta lite mer om min titto. Men i alla fall, dagens höjdpunkt är att kläcka ett ägg. Det är 300 meter kvar på det här 10 kilometers ägget, så jag kommer kanske gå runt här lite. Ja, det är lite svårt med inspelningsknappen och allt. Men jag har fått en ditto. Jag fick det innan. Så det är bra, en ratata. En tjänst-CP. Det var ingen ratata tjänst-CP. Jag tryckte på att den var 98-CP innan. Men jag ska klicka i kött. Jag klipper tills det är klart. Eller jag hittar någon Pokémon eller om jag vill något säga något. I alla fall, ja, det var bra att jag hittade en ditto innan. Det var mycket rare. En liten ditto. Yeah. Yeah. Nu är det spegelvänt. Eller. Det var det inte. Eller jo, jag vet inte om det är spegelvänt kameran. Jag skulle i alla fall kläcka med 10 km säkert, så är mycket det kvar på det. Det är ganska lite kvar, 300 meter. Jag kan berätta lite hur det ser ut när man hittar en ditto. Jag hittar en ratata, en CP, det är bra. I will wet a tear has appreted. Jag trodde det var så. Jag tog bara en vanlig great ball rak. 1, 2, 3, bara. Ja, jag trodde det inte var en ditto. Ja, det var en ditto. Det som var oha, som man kläcker ett ägg som jag kommer göra. Nu ska jag snurra på pokestoppet. Men det var inte det jag tänkte göra. Ser man typ ratatan, så är en lilla bakgrund. Sen bara, ser man typ den förvandlas till en ditto. Så det är bra. Och nu har jag gått lite i rummet. Lite kvar. Nu ser jag det. Jag sa en sån ett gym tidigare. Men jag har i alla fall den i min Pokédex här. Titto! Nummer är 132. I 10 km ägget. Alltså, ja, den här höjdpunkten. Hoppas jag på en Snorlax. Jag hoppas på en Jinx. För jag har ingen över 2000 CP. Och Jinx har fått mycket mer CP. Jag har en Jinx innan. Den var bara på 300. Min högsta CP. Nu är den här Flareonen. Snart är det dags. Jag hade inga Pokémon när jag började. Inga. Nu dök de. Ibland pratar jag lite typ långsamt. För micken, jag pratar högt. Micken sitter väl där. Om jag hör det. Eller, var sitter den nu? Vem bryr sig? Men i alla fall, jag ska prata högre. Vad blir det i pokestoppet? Åh, en ultraboll. Om ni ser så har jag Buddy som Magikarp. Så, jag har ganska mycket candy, så det kommer en Gyarados Evolve snart. 349 Magikarp candy har jag. Nu kommer dagens höjdpunkt. Nu tänker jag kläcka det här och se vad det blir. Jag hoppas vi på en Snorlax, Lapras eller något nice. En pinsir. Ja. Bra. 1572. Jag tror det var ganska bra moveset. 1500. Som det är Wonder. Hoppas det. Det är en Wonder! Den är bäst på attack. Lika bra på defense. Och incredible. Så det var nog allt för den här videon med en bra pinsir i den här videon. Då får jag nog lägga en power-up. Plus 39. Jag gör det igen. Men i alla fall, det här var allt för den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Och glöm inte prenumerera på min kanal eller likea videon om ni vill det.